Då har jag bjudit in dig, välkommen hit, med Tack. Adnan Mossa. Tack så mycket. Som har missbrukat cannabis och provade väldigt tidigt. Ja. Du kom hit från irakiska Kurdistan. Ja, yes, det Vad Var du tio år? Eller? Jag var tio år mm. när jag kom hit. år Och Du började ganska tidigt röka Precis. Cannabis. Varför gjorde du det? Jag kom i kontakt med ungdomar som höll på redan röka cannabis. Och sånt. Vad hände första, första gången? det? Första gången var jag, i samband med... att När jag kom till Sverige så var jag otroligt mobbad i, i skolan. och sånt. Jag förstod inte riktigt varför. Och då såg jag vissa ungdomar som var respekterade. Och de ungdomarna höll på med droger och kriminalitet, lite lätt kriminalitet. Och jag varit bekräftad av dem. Och sett utav dem. Så jag sökte mig dit och jag hade inte riktig riskbedömning. Kommer, Mikael du, ihåg käns... så. Kommer du ihåg känslan? Var det en positiv känsla första gången du rökte? Första gången när jag rökte, jag kände ingenting. Nej. Och jag sa till dem, jag känner ingenting. Och de började garva med. mig. De var rök mer, rök mer. Så andra gången jag rökte, då var jag påverkad. Och jag kom bort från verkligheten. Mm. Och det var skönt. All du... den här bördan som jag hade bärt på försvann. Och då kände jag så här, nu känner jag mig hemma. Mm. Och samtidigt. Så eh, rekryterade de äldre mig eh, genom att de sa till mig att vi kommer skydda dig nu, ingen kommer mobba dig mer eh, och vi finns här för dig. Och då började du använda ännu mer. Då började och du använda började ännu sälja mer. också. Ja, precis. För att, eh, jag, började sälja. jag var 14 år gammal, jag kunde inte få i, i, ihop pengar och sånt. Eh, när man håller på med cannabis, det kostar 500 kronor och vi rökte ganska mycket. Mm. Så jag var tvungen att börja sälja som ledde till att jag kom in i kriminaliteten. Dina föräldrar som hade sett verkligen en mm. framtid för dig här blev naturligtvis oroliga och besvikna, för de tänkte att det här är din chans. Absolut, de var besvikna men samtidigt var de var inte så involverade i samhället. De förstod inte hur det fungerade i samhället. Mm. Hur illa det kan gå för en mm. ute på gatorna. Mm. Så Mina föräldrar hade inte riktigt kunskap. Ja, de försökte intrigera i sig i samhället men det var väldigt svårt. Mm. Blev, blev cannabis, när du rökte Marianas och, och hash och så vidare, blev det inkörsporten till att du började med andra droger? Ja, absolut. För att när jag började med cannabis då har jag redan tagit på gränserna. För mig var efter ett tag jag ville prova på andra saker. Och samtidigt när vi ville prova på andra saker, de äldre så ville tjäna de stora pengarna. Då började de visa tabletter, kokain och Mm. Annat liksom. och då hade du redan trubbats av det då hade som. redan trubbats av, av drogerna jag förstod inte riktigt vad du gjorde jag var verkligen i en dimma mm. jag bara fortsatte och jag såg pengarna jag såg makten hoppade av skolan? Jag hoppade av skolan och sen blev det mer kriminalitet det blev mer kriminalitet och i skede hamnade jag i fängelsestraff vid 18-årsåldern mm. så det gick otroligt snabbt från 15 upp till 18 det gick väldigt snabbt mm. hur många av dina kompisar har dött på grund av eh, droger? Under 15 års tid som jag har som som jag har jag förlorat eh, 28 personer. 28 personer, 28 personer. Eh, Vissa har blivit skjutna till döds. vi har dött av eh, knivhuggningar och många av droger och sånt. Mm -hmm. Vilket som inte uppmärksammats på sociala medier. Ofta snackar de oftast, eh, om skjutningar och sånt. Mm. Men det är jättemånga som dör av droger och sånt också. Mm. Överlos och så vidare. Unga grabbar, härliga grabbar vad var det som gjorde att du lyckades vända det här och kliva ur? den här världen? V kom. Jag, jag försökte alltid hitta vändpunkten. Mm. För att jag, jag insåg väldigt tidigt att den falska glamoren som många beskrev det stämde inte stämde. Jag ville hitta vändpunkten, men det var väldigt svårt. Mm. Jag försökte sträcka ut handen, men det är ingen som kunde ta tag i det. Liksom. Jag blev en otroligt negativ person och jag blev förbannad på samhället. och så. Men in, innerst så vill jag förändra mig. Mm. När jag fick min sista fängelsestraff det var där jag kom jag ikapp med mina känslor. Då valde jag att sluta med drogerna. Och när jag slutade med drogerna, slutade Då kom känslorna ikapp mig. Mm. Allting som jag hade förträngt kom ikapp mig. Döda vänner, hur min eh, situation såg ut i samhället eh, min relation med min familj, hur jag såg ut som människa också, hur droger kan påverka ens utseende. Och Vad du hade alltså, gjort det. mot människor också. Jag hade gjort mot människor också. Mm. Idag, onskan. När någon frågar mig så säger: Du har bidragit till mycket onsk. Jag brukar tänka: onskan. För mig idag, när jag lämnar kriminaliteten, där är när man sålde stora mängder narkotika som ledde till att familjer eh, splittrades. Eh, människor tog över dos och man förstörde ungdomarna. Mm. Du, nu är det ju en diskussion om att man. I många länder där man släpper drogerna, eller vi talar om cannabis... Den här veckan. Man, det är lagligt att röka cannabis, använda cannabis för enskilt bruk. Och Vissa stater, som i USA, Colorado, går ännu längre. om Man säger att man kan också få sälja det i speciella butiker. Och Ett av argumenten, förutom pengarna, det är ju att, att man ska få ner kriminaliteten. Tror du på det? Jag är helt emot droger, för att droger förstörde mitt liv. Jag tror att För att minska kriminaliteten, det handlar inte om cannabis. Vi har andra problem. Hög arbetslöshet. Folk som bor i socialt utsatta områden har inget nätverk. De kan inte nätverka som kan leda till framgång, till jobb. Jag tycker att samhället borde kunna kanske motivera de som bor i socialt utsatta områden till till att komma in i samhället. Men du blev ju rekryterad och det var pengar. Mm. Och svarta pengar. Ja. Om man hade... Om man inte, tror du inte man får bort den här svarta marknaden? Om det hade varit? Jag tror inte det. Jag tror inte att det, det på grund av cannabis. Att man kommer att få bort det. Mm. För att, så i kriminaliteten. När jag levde i kriminaliteten. Efter ett tag jag försörjde mig på annat. För att cannabis var lite pengar. Men mm. inte så mycket pengar. Men du försörjde på andra droger? Andra och så droger. Är du... så tyngre droger. Som kokain och annat. Mm. Du ser inte egentligen det här som en del i att få ner kriminaliteten? Ja, personligen är inte för droger. Mm. alls. Droger förstör folks liv. Du kom ur det här livet, och det förstår man fordrades ett väldigt starkt beslut hos dig. för det är ju mm. det är handlar om, Man måste själv fatta det här beslutet. Och naturligtvis få hjälp. Men du också sa nej till att umgås med de människorna som du hade umgåtts mm. med. För Annars hade du varit kvar i den här identiteten. Alltså, jag gjorde ett aktivt val mm. att inte vara där. Mm. Det kan man säga så här klart och tydligt. så klart När du åker in i fängelse, din umgänge som är där ute, de bryr sig inte riktigt om dig. Ditt namn är ett varumärke i kriminaliteten. Väljer, väljer du att vara nyfiken och, och väldigt driven människa i de frågorna, så kommer folk dra i dig. Jag valde att lämna kriminaliteten. Jag var väldigt tydlig och la tydliga ramar. Jag har slutat. Var det, var det svårt? Det var inte svårt, men det var kanske lite svårare att komma in i samhället mm. eh, och fixa jobb och betala avskulder och så vidare. Men nu har lyckats mm. och jag tar det som en styrka idag. Hur länge sedan är det här? Jag kom in 2014 och sedan dess har jag eh, kört stenhård med att lämna Och idag mig. jobbar du inom kommunen? Jag jobbar inom kommunen, jag åker runt och föreläser för skolor, fritidsgårdar, HVB-hem, ungdomshem. Och motiverar att det går att förändras. Jag led 15 år som kriminell, suttit i fängelse varit med i gäng. Om jag kan lyckas så kan mm. vem som helst. Och plus att jag studerar också. Mm. För jag vill hjälpa på riktigt. Jag trycker väldigt mycket på studier. Mm. Kunskap är makt. Och du har hämtat hem det du hade förlorat med det. Jag, jag använde min förflutna som styrka, mm. inte som svaghet. Mm. Ja, intressant och starkt att du kunde vända den här situationen. Du bor kvar också i Flemingsberg där du var från början och återvänder till samma Precis. platsen. Då. Ja. och Så att man behöver inte bryta upp totalt? Om man... Nej, absolut inte. Man det. Det, är, alltså, det är viktigt att man själv, själv lägger tydliga ramar, att man har slutat. Ser om att du har slutat med tiden lämnar de dig i fred liksom. Mm. Och det är den rädslan man har ständigt när man lever i kriminalitet, en förändring. Mm att det går inte att förändras. Jo, det går att förändras. Och man har också en rädsla för att bli ensam för de vänner man hade var kriminella. Precis, men man behöver inte de vännerna. Nej. För att vi ser klart och tydligt vad som hände i förorterna. Mm. Det är bonus, vänner som skjuter varandra. Mm. Så egentligen, vad är det för vänner egentligen mm. att ha? Och idag har du nya vänner. Ja, jag har nya vänner och jag har positiva vänner som får mig att gå framåt. Liksom. Mm. Och jag tror på mig själv. Mm. Ja, spännande. Med dig tack för att du kom hit och berättade. och Lycka till med ditt arbete med unga människor. För de behöver ju. Andra förebilder än kriminella. Tack.